Hej och välkomna till den här livesändningen från Göteborgs litteraturhus. Jag heter Göran Dahlberg och kommer från Glänta. Kvällens samtal är det andra i en serie av tre som handlar om humor genom historien, humorns filosofi, och det utgår ifrån det alldeles nyutkomna trebandsverket Gudomliga komedier. Det första tillfället finns kvar att se på Facebook för den som missade. Då var Cecilia Rosengren här som gäst och talade om hur synen på humor förändrats från antiken till renässansen, och med specifikt fokus på humor och genus. Och vid nästa tillfälle, som är den 7 juni, kommer Ulf Kål-Olof Nilsson, UKON, hit för att tala om existentiella och filosofiska aspekter på humorns roll i våra liv. Och han kommer också bidra med några av sina specialkunskaper om vitsen och psykoanalysen. Men ikväll har vi litteraturvetaren Katarina Båth här som gäst. Vi är väldigt glada över det. Du kommer ju hela vägen från Finland just för detta. Varmt välkommen. Tack så mycket. Katarina är alltså litteraturvetare och disputerade vid Uppsala universitet 2017 med en avhandling om ironin, ironins skiftningar och jagets förvandlingar. Och du är nu verksam vid Åbo Akademi, men som jag förstår det på väg mot Umeå. Det stämmer. Välkommen också Ola Sigurdsson. Tack så mycket. Författaren till detta verk, Gudomliga komedier, som alltså är själva upphovet till dessa diskussioner. Och Ola Sigurdsson är professor i tros- och livsåskådningsvetenskap här vid Göteborgs universitet, och författare till ett flertal böcker innan denna på både svenska och engelska. Kvällens samtal som kommer då att handla åtminstone delvis kring kommer att kretsa kring det här som fokuset är på, det andra bandet i det här som heter den tyska romantiken, och det kommer också att handla mer specifikt om ironi också, som är Katarinas expertis, får man väl säga. Någonsin. Om detta lämnar jag över ordet till dig, Katarina. Varsågod. Tack. Ja, det är roligt att vara här, och Ola, det är roligt att få prata med dig igen. Vi träffades idag första gången 2016 på Svenska institutet i Rom. Och då var jag slutskrivande doktorand, och jag kände ju till dig. Jag hade sett dina böcker och fick då rätt mycket ångest när jag hörde att du höll på med ett trebandsverk om humor och ironi, där en av delarna då handlade om tysk romantik. Och jag såg liksom framför mig hur jag skulle bli tvungen att i ett sent skede sitta och hetsläsa och ändra i teoridelen och skriva in såna här som Ola Sigurdsson har visat. Så det var ju på ett sätt tur för mig då att jag hann bli klar med min avhandling, som jag nu helt fräckt bara också ska så här håller upp som min då bakgrund till det här. Ironins skiftningar, jagets förvandlingar, om romantisk ironi och subjektets paradox i texter av P.D.A. Atterbom, med fulla titeln då. Jag höll ju också på med ironi och subjektivitet då. Och nu när den här boken har kommit så känns det bara så här roligt. Jag blev glad att börja läsa när jag själv då har, ska man säga, genomlevt den här avhandlingsgalenskapen och låtit ironin förändra mig. Så kan jag på ett annat sätt läsa din bok då, om relationen mellan humor och subjektivitet och transcendens hos de här filosoferna. Du börjar ju med Kant och sen går igenom då en hel rad som vi ska prata lite om då, om fram till Nietzsche. Så det är, jag är väldigt glad att ha fått åka till Göteborg, men inte så van vid resa dessa dagar. Det är roligt att vara här och tala vidare med dig. Vi börjar ju då ett samtal i Rom för några år sedan. Jag har då
förberett en liten kort inledning där jag presenterar då det här, ironi och humor under romantiken, och ger en kort introduktion till din bok. Men sen är tanken att det ska vara ett samtal. Så. Och innan du börjar introducera kan jag ju säga att det var ju min smala lycka att hitta någon mer som hade läst Friedrich Schlegel. Så att jag har haft under tiden som jag har jobbat med det här, jag har träffat två personer som verkligen har läst Friedrich Schlegel. Så att det var väldigt hjälpsamt att ha det här samtalet i Rom om Schlegel. Så att jag är också glad att... att jag inte hann skriva färdigt mitt innan jag hade träffat dig. Så att det var väldigt roligt. Ja, nej, det finns någonting här som jag känner igen, liksom dina vägar bland de här gubbarna och texterna, filosoferna och med mina egna. Så jag har helt enkelt gjort så att jag tänker att jag gör nedslag på några ställen i boken som jag fastnat för och som jag tänker att det vore kul att prata vidare om. Och det, bland annat tänkte jag att det kan handla om ironins och humorns förhållande då till alienation och försoning. Mm. Det är ju ett av dina teman. Men också det här med vitsen med att leka. Och humorns upp- och nervända väg till det sublima och vikten av att våga gå vilse. Vi får se vart ja, vi hamnar. Underbart. Men ja, i presentationen till det här samtalet så stod det några frågor. Vilka var romantikerna och vad var deras relation till humor och ironi? Var de ens särskilt roliga? Kan man tala om romantisk humor? Och det är ju också de här frågorna som din bok lite grann tar avstamp i. Den här gängse bilden av romantiken som ganska högstämd och sublim. Och du tar den här konstnären Caspar David Friedrich som exempel. Den här kända målningen med en man som står bortvänd och betraktar ett dimhöljt landskap. Och det finns ju tydlig subjektivitet i bilden med det här betraktande medvetandet som ser ut på det här storslagna landskapet och en transcendens. Vi kan se och förstå att det här yttre dimhöljda också står i någon slags förbindelse med mannens inre känsloliv. Men frågan är då, hur kommer humorn in i bilden? Det här är inte liksom det vi spontant tänker på, som var är humorn i det här. Men du får nu invända om du tycker att om du inte håller med. Men jag skulle säga då att relation, för att förstå humorns roll i den här bilden så kan man börja med att säga att det, å ena sidan har vi här ett betraktande ändligt medvetande som då upplever sig vara både avgränsad men också förbunden med det till synes oändliga då. Och här kan man se att ironin och humorn kommer in då för romantikerna. Så du har en ganska bra formulering någonstans där du säger att romantiken var inte bara den här känslans irrationella revolt mot upplysningens rationalism och realism, utan det är också en ganska utpräglad filosofisk strömning som då strävade att förena förnuft och känsla och också intresserade sig då för den här konflikten mellan ändligt och oändligt inom ramen för det mänskliga livet. Och där blir då humorn och ironin, kan man säga. Du pratar med i dialog med Kierkegaard om existentiella strategier. Men sen spiller det också över i, alltså ironi och humor, det spiller också över i hur många romantiker skriver och väljer att formulera sig. Alltså, då blir ironin och humorn ett sätt att gestalta litterärt den här krocken eller kontrasten, gränsen mellan det ändliga och det oändliga. Och där kan det ofta då bli ett estetiskt grepp, alltså ett illusionsbrott eller en dialektisk progression som man kan ana då i ett litterärt verk. Så någon slags existentiell estetisk strategi för att hantera det paradoxala i tillvaron. Det kan man kanske säga är det spår som du har följt då hos de tyska romantikerna med omnejd, kanske man ska säga. Du har ju ett resonemang om det att Kant är egentligen en slags upplysningsidealist, skulle man kunna säga.
Och Nietzsche är ju liksom postromantiker. Mm. Samtidigt tycker nog jag också, när jag själv har hållit på med det här ämnet, att det är en ganska tydlig kanon som finns. Alltså det är inte några oväntade namn som du tar upp så, utan det finns en logik i ditt urval, tänker jag. Börja med Kant, och sen den som jag själv inte, som jag var minst bekant med, Johann Georg Hamann. Och så Friedrich Schlegel då, som många känner till och förknippar med romantisk ironi. Och Carl Solger, som också har skrivit om tragisk ironi bland annat. Och så humoristen Jean Paul. Och sen kommer vi att gå vidare då till Hegel och Kierkegaard, som ju skrev den här tjocka avhandlingen om begreppet ironi. Och så Nietzsche. Och då kan man tänka, hur går det överhuvudtaget att få in alla de här i en bok? Det är en bedrift. Och imponerande. Men jag tycker det gör det just genom det här ganska specifika intresset då för vad de här olika filosoferna har sagt om relationen mellan humor och subjektivitet. Och sen vill jag också så här inledande säga att jag tycker att det är en liksom pedagogisk och så där trevlig läsvärd. Alltså du har, jag tänkte att ta att det är som en svenskspråkig blandning av Manfred Frank och Rüdiger Schafranski. Alltså det, tack. Ja, men det finns någonting att du lyckas förmedla då ganska bitvis svårforcerade teoretiska resonemang om den tyska romantiken, men då här framställda på ett vis som gör att man förstår. Så det, ja. Ja, vad bra. men ja, nu tänkte jag med det att vi kan börja prata. Och jag vill då börja med att fråga om de här stora trådarna i din bok så, som du så att säga återkommer till och drar ihop helheten med. Du börjar med bildningens roll i historien. Du nämner Lessings Die Erziehung des Menschengeschlecht och uppenbarelsen som en slags uppfostran. Och så tar du upp Schillers estetiska uppfostran och konsten och skapandets roll i relation till människans alienation. Och det här förstår jag då som förbundet med en idé om hur konsten tog religionens plats under romantiken, eller kanske att konsten blev ett sätt att föra religionen vidare med estetiska medel. Och sen återkommer du till på slutet då till den här diskussionen om alienation, och där humorn då beskrivs i termer av ande och försoning. Så att det är liksom en båge som du tecknar då från Kant till Nietzsche. Så att om du vill säga någonting om hur du ser på de här ganska då stora utvecklingslinjerna i boken. Hos Kant är humorn inte transcendent mer än på en mellanmänsklig nivå. Men Nietzsche blir inte kvitt transcendensen trots att han försöker. Är det? Ja, nej, det var en väldigt bra sammanfattning. Ja, vill du? Jag, tack för den här genomgången. Detta är ett stort ämne. Var ska jag börja någonstans? För mig, du nämnde liksom att romantiken ofta ses som en antites till upplysningen. Och det tror ju inte jag på, utan jag tror att det är en slags upplysning av upplysningen. Att det är en fortsättning på upplysningen, men där man liksom kritiserar en allt för reduktiv upplysning. Och alla de här som du räknar upp såg ju sig själva som på ett eller annat sätt upplysningspersoner. Mm. Och vad de ville göra var ju att de ville liksom, den här Hamann som du nämner också, han var ju också en upplysningsperson, men som upplyste Kant om Kants tillkortakommanden. Hamann var tulltjänsteman och hade aldrig någon universitetstjänst, men han var kompis med Kant
och hjälpte Kant att hitta en förläggare till första kritiken, vilket innebar att Hamann kunde läsa den här kritik av, vad heter den, kritik av det rena förnuftet. Jag brukar alltid säga fel. Han läste den innan den kom ut och skrev 7 sidor som heter Metakritik av förnuftets purism, som genast liksom skapade, så den efterkantianska filosofin började redan efter Kant. Men i alla fall, det är en period som är både då uppfylld av ett upplysningspatos som var mer kritiskt än de kanske första upplysningsmännen. Det var också en tid som var skeptisk mot den fragmentarisering som man upplevde vid sin tid. Så att det var därför man letade efter försoning på något sätt. Men det är ju aldrig någon enkel försoning, att det fanns något som en gång var helt och så gick det sönder och sen blev det helt igen. Utan försoningen finns ju paradoxalt nog i att acceptera den här, liksom, att människan är en upp- och nedpåvänd varelse. Va? Så att det blir liksom inte en slags återgång till någon enkel harmoni för den skull. Va? Och sen var det ju också, och det är väl det som jag tycker fascinerar mig mest, att det var ju för många av dem också ett experimenterade med genre. Så att de skrev, Schlegel skrev fragment, och de skrev tal, och de skrev naturligtvis poesi. Och de skrev dialoger. En del dialoger är jättedåliga dialoger som dialoger. De är intressanta filosofiskt, men det finns ju flera av de här som tror de kan skriva men inte kan det. Det är ju också skojigt. Solger bland annat som du... Vad sa du? Det är Solger bland annat. Ja, Carl Solger tycker jag är riktigt träaktig. Men det finns ju en intressant och lite oroande skillnad för oss som är aktiva på universitetet, som du och jag. Nämligen att de som ju skriver, enligt mitt tycke, de som skriver bäst och är roligast här, det är ju faktiskt de som aldrig jobbade på något universitet, nämligen Johan Georg Hamann och Sören Kierkegaard. De når längst, så att säga, och de har ju också ett annat sätt att skriva på än vad de mer akademiskt etablerade. Det här blir ju en lång utläggning av, men det som är intressant då, det är ju att genom de här olika genrerna så är det just subjektet som står på spel. Och ett subjekt som inte behärskar sig själv utan som underminerar sig själv och sin egen roll. Och det här ironin kommer in på ett särskilt sätt. Och humor och ironi på den här tiden, det är ju inte alltid glasklart vilket som är vilket, kanske man ska säga. Nej, vi kan återkomma till det. Men, ja. Men ironin här, alltså det jag tänker att känneteckna de här, det är ju att de vill hitta till en ny existensförståelse. Så ironi brukar man ju ofta säga är liksom att säga något och mena någonting annat, så att man kan vara ironisk. Va? Men för de här är det ju mycket mer än så. Det är ju en förståelse av existensen som utom sig själv eller främmande för sig själv. En motsätt, det finns en grundläggande paradox eller konflikt eller motsätt i, ska jag säga, ironin som figur som går igen, tycker jag. Det finns ju ändå, jag håller ju med om att den romantiska ironin är något annat än den retoriska. Men jag tycker också att det finns en poäng i att se hur det hänger ihop. För vi tänker på ironi som något lite sådär kyligt, distanserat och retoriskt grepp, att man säger en sak och så himlar man med ögonen eller gör någon min så att man förstår att man menar det motsatta eller något annat, eller kanske någon slags blandning mitt emot eller både och liksom. Och det är då ett fenomen som, det ska väl ni kanske prata mer om nästa gång, men som
man både så där känner sig övermätt på, vi pratar om att det är postironi och så här idag. Men i grunden, den där konflikten finns ju också i de här filosofernas då intresse för ironin som ett sätt att hantera. Ett liksom, du talar om ironi som en existentiell strategi. Jag har nog tänkt på det också som ett tillstånd. Alltså, det går ju tillbaka på hela idén om ödesironi och alltså något som drabbar oss. Och sen kan vi möta tillvarons inkongruenser med någon form av ironisk eller humorns reaktion. Humoristisk reaktion. Jag vet inte, pratar jag... Nej, men jag tänker på... Alltså, Kierkegaard skulle inte gilla ordet tillstånd. Nej. Och han har en poäng därför att för honom är ju både humor och ironi ett dynamiskt fenomen. Mm. Så att det går ju liksom inte att fånga. Va? Han har en bild i sin avhandling om ironi där han skriver att många har skrivit om ironi. Men få har skrivit om ironi på ett ironiskt sätt. Men det är inte så konstigt för att det är så svårt att göra det. Det är som att avbilda en tomte samtidigt som han tar på sig sin osynlighetshatt. Mm. Och det är ju bilden av något som försvinner i den stunden som vi griper det. Va? Mm. Och det dynamiska fenomenet lyckas ju faktiskt Kierkegaard och Hamann och Schlegel gestalta i sina texter också. Det är inte bara något någon skriver om. Jag skriver ju om humor och ironi, men de gestaltar det faktiskt. Mm. Jag förstår, men både Schlegel och Kierkegaard har ju också skönlitterära författarskap lite grann. Det är en gränsförfattarskap kan man väl säga, mellan mer gestaltande litteratur och filosofi. Hamann vet jag inte, men han lät ju som att han var ganska så satirisk i sitt, minst sagt, i sitt sätt att skriva akademiskt. Alltså, som att han alltid på något sätt måste... Han är liksom totalt fragmentarisk. Mm. Han är ibland nästan omöjlig att tyda. Det är liksom, man ser inte hur det hänger, därför att allting han skrev i stort sett, han skrev ju inte några långa böcker eller så. Allt det är liksom interventioner i vissa liksom situationer. Så att, och han kan massor av språk och han har massa allusioner och är hela tiden ironisk och självironisk. Och så att det är svårt att läsa Hamann. Så att, jag har ju tagit hjälp av sådana som har läst honom mycket längre än jag för att kunna göra reda på det. Va? Men han är ju liksom en fantastisk författare, men just svår. Så att, hos honom finns ju hela tiden den här dynamiken inbyggd. Mm. Ja, men jag är med på att det inte att liksom inte ett tillstånd utan mer då strategi, säger du. Jag vill ändå lite grann fråga om det, för du tar ju också avstamp i leken. Och det blev jag väldigt glad för det gjorde jag också i min bok, att jag relaterade romantikens ironi och humor då till Schillers lekdrift och lekens roll. Och jag kallar också Schlegels ironi för allvarslek på gränsen mellan estetik och etik. Och sen gjorde jag också ett försök att relatera till psykoanalytikern Winnicotts teori om leken som ett dynamiskt gränsland där aggressioner och förlust kan arbetas igenom och objektet eller en verklig älskad andra erkänns i egen rätt. Alltså där kommer vi in på det psykologiska i leken i skapandet, att det också, vi projicerar saker och liksom på olika sätt lever ut saker i leken, som ju också så förstås kan vara ett konstnärligt skapande. Och då
funderar jag på det här med hur det hur leken går ihop med om man pratar om ironin och humor som en existentiell strategi. Alltså, för mig, strategi blir ändå för mig förknippat med, ska vi säga, en agenskraft. Ja. Alltså ett subjekt som tänker, har någon slags... Men du är också inne på det här med att leken handlar också om att förlora sig själv och riskera sig själv i leken. Och att en förutsättning för att kunna leka och skapa, det är att låta sig förvandlas av det man går in i som man inte kanske fullt ut förstår. Eller du skriver, ironin och humorn kännetecknar ett subjekt som inte bara finner sig självt i den ändamålslösa leken, utan som på sätt och vis har gått vilse i leken. Och jag tycker om det. Att jag känner igen, jag förstår, och jag känner igen det från mitt eget arbete. Och jag tänkte också på det här kända Thomas Tranströmer-raden, att det finns mitt i skogen en oväntad glänta som bara kan hittas av den som gått vilse. Men jag är inte säker på hur det går ihop med om man tänker på att ironi och humor är någon slags strategi. Nej, det har du helt rätt i, faktiskt. Ja, nej, jag håller med. Alltså, strategi förutsätter ju någon form av agenskraft. Mm. Och grundläggande för humorn är nog leken. Inte bara hos de tyska romantikerna, utan jag skulle säga att humor tillhör leken faktiskt i allmänhet. Va? Men när Schiller lyfter fram leken så gör han det gentemot en slags ändamålsrationalitet, va? Som där allting finns till för någonting annat skull. Va? Men alltså, leken finns till för sin egen skull. Mm. Men om jag ska försöka rädda det här ordet strategi ändå, alltså det kanske inte är ett bra ord, men så kan man väl säga att Hamann och Kierkegaard och Schlegel och kanske andra, de har som sina litterära strategier att skapa den här kreativa oredan genom leken i sina texter där de själva går vilse. Mm. Alltså, för att jag tänker mig, det jag försöker säga är att det är inte så mycket antingen eller, antingen lek eller allvar, eller antingen agens eller ren passivitet, utan att det är mycket mer sammanflätat med varandra. Och det är klart att för att skriva, Schlegel har ju skrivit en text som heter Obegripligheten, tror jag den heter på svenska. Om obegripligheten. Mm. Och det är ju en text där man går vilse, va? Därför att den handlar om vad ironi är och han ska bestämma vad ironin. Men det där liksom, hela det här försöket att bestämma ironin säckar ihop efter ett tag. Och till slut så handlar det om att han ironiserar över texten och sig själv som författare och oss som läsare. Och för att skriva en så avancerad text så måste man ju besitta en viss agenskraft. Och likadant Kierkegaard som skriver 500 sidor om humor i avslutande ovetenskaplig efterskrift, där man också kan gå vilse. Va? Det kräver ju en viss agenskraft, men genom sin agenskraft så försöker de visa på det som föregår den rena agensen, nämligen leken. Mm. Så att leken blir på sätt och vis det primära, och i leken så förenas lek och allvar. Mm. Kierkegaard säger att det sanna allvaret är en blandning mellan skämt och allvar. Mm. Och därför så finns så den här vilsenheten, eller det här att gå vilse, att förlora sig själv. De skapar en strategi för ett... För att det ska kunna hända. För att det ska kunna hända. Mm. Och de vill genom att uppvisa det här så vill de befria subjektet från en överdriven tilltro till sin agens. Mm. Sin agenskraft. Inte att förlora agenskraften
överhuvudtaget. Va? Alla som skriver, även när man, alltså, att skriva en avhandling eller ett trebandsverk eller en litterär text kräver ju agenskraft som alla som skriver vet. Va? Det, bara, det händer inte bara, det materialiseras inte bara, men sen kan man ändå gå vilse, va? Som man gör när man skriver någonting. Ja, man måste förlora kontrollen under kontrollerade former, kan man säga så? Ja, det beror ju på. Ibland förlorar man ju kontrollen under okontrollerade former också, och det kan vara liksom... Men... Då spårar ironin ur, då blir den vild, säger Kierkegaard. Just det. Och då är den som Leviatan, alltså som det här sataniska, ja, monströsa. Kierkegaard har ju en bild av det också. Han är ju liksom försiktig med ironin. Mm. Samtidigt är han ju extremt ironisk själv. Men han liknar ju ironin vid en gammal häxa som äter allt. Till slut äter hon sig själv också, inklusive sin egen mage. Mm. Och det var ju Hegels och Kierkegaards kritik av de romantiska ironikerna som Schlegel och Solger, att de riskerade att gå under, va? Att man är så ironisk som man är liksom bortom allting. Men jag känner igen det, och det både av egen erfarenhet av hur förfärligt det var när jag höll på med ironin, men också tycker jag, de svenska romantikerna som jag skrev om, så fanns den där medvetenheten om att det här är krut. Liksom, i någon bemärkelse. Carl-Jonas Love Almqvist pratar om ironin som ett läkande gift. Men det är i rätt dosis så kan den återfå ett hycklande, stelt subjekt till återförare till livet. Men blir det en överdos så är det döden. Mm. Och det är ju samma och det tror jag också är, kan man känna igen i dagens diskussion om ironi, när vi då upplever att någon slags postironiskt, allt är ironi, och att flera av de här samtida ironikritikerna, Eva Illouz och Rachel Cusk, nu frångår jag romantiken här lite, men det är bara kort, upplever ju just att vår tid är så ironisk så att ironin har, det går liksom inte, den har tappat sin verkan. Det finns även hos författare som David Foster Wallace har konstaterat samma sak. Mm. Men det skulle ju kunna leda då in på en fråga som jag ställer till dig, men jag kan ju också fundera på den själv. Varför väljer man då, vi nu lever i en någon slags postironisk samtid, varför väljer man då att intressera sig för den romantiska ironin? Och humorn kanske. Det kanske vi ska säga också. Det i viss mån överlappande begrepp hos vissa av de här romantikerna. Men det finns också en falang som av de här filosoferna som boken handlar om, som gör skillnad på ironi och humor. Och där humorn är på ett sätt då en lite mer just försonande, livstillvänd kraft, om humorn har någon slags död, eller om ironin har en slags dödsdrift i sig, eller den kan spåra ur och bli kaos. Vill du? Ja, jag tänker om det sista här, så är det så att för Schlegel så är ju humor det överordnade begreppet, också för Solger, och humor är en slags underkategori som... Nej, men nu sa du humor. Schlegel, ironi menar du. Förlåt. Okej, okay, bra, tack. För Schlegel är ironin huvudpoängen och humorn underordnad. Mm. Och sen finns det ju de då som Jean Paul som kritiserar Schlegel för detta. Men hans, och som företräder humorn, men hans humor är ju mer, den påminner ju väldigt mycket om vad Schlegel menar med ironi, va? Så att det är inte alldeles glasklart alltid. Och Kierkegaard och Hegel, de kritiserar ironin för att den handlar om oändlig absolut negativitet. Mm. Va? Det är liksom något som försvinner in i sig självt. Mm. Och det tror jag inte riktigt var vad Schlegel menade. Men vad Kierkegaard gör, det är ju att för honom är ju humor
Humor är liksom ett sätt att tappa fattningen men ändå få tillbaka sig själv. Mm. Alltså man förlorar sig själv, men bara genom att förlora sig själv kan man vinna sig själv. Det är ju, Kierkegaard är ju väldigt biblisk i sina formuleringar, och det är ju vetekornets lag från evangelierna. Nämligen att bara den som förlorar sitt liv ska leva. Mm. Och för Kierkegaard så är ju humor någonting, inte där man återvinner kontrollen, men där man får sitt liv tillbaka, så att säga. Men det, han pratar väl om den humoristiska Kristus också. Han skriver också att Haman är kristendomens mest humoristiska författare. Mm. Och eftersom kristendomen är världshistoriens mest humoristiska åskådning, så är Haman världshistoriens mest humoristiska författare. Det betyder, ska vi kanske förtydliga för de som tittar på det här, inte att han är jättekul hela tiden. Men det är roligt att veta vem det är i alla fall som är det. Men vad jag skulle säga var ju att syssla med, alltså jag tror att den romantiska ironin är så ironisk just för att den är så drastisk. Därför att den, det som du säger, det är både ett läkemedel och ett gift. Mm. Och man måste liksom inse vidden av människans främlingskap för att någon form av försoning ska vara möjlig. Mm. Som inte bara blir ett slags överslätande och förskönande, så att säga. Man måste dö för att leva, helt enkelt. Mm. Och det är därför som alltså den romantiska filosofin är ju jätteintressant i vår tid, inte bara som humorfilosofi utan överhuvudtaget. Va? Det är ju väldigt mycket som händer just nu med romantisk filosofi i Sverige och annorstädes, just för att de har den här synen på människan som mycket, mycket mer mångfacetterad. Det är liksom ingen endimensionell människa som man hittar här, utan en människa som faktiskt kan gå vilse i sig själv och i andra. Och som kommer tillbaka, så att säga. Nietzsche nämnde du, men man kan nämna Freud och andra 1900-tals författarskap som ju också har samma liksom drastiska människosyn. Mm. Och på sätt och vis, så Marx, Nietzsche, Freud. Mm. Är alla på ett eller annat sätt, så att säga, de tar vidare romantiska idéer in i moderniteten, så kan man väl säga. In i 1900-talets modernitet, därför att romantiken är ju verkligen en del av moderniteten. Mm. Jag funderar på... Du skulle svara själv också på varför du tror att... Man har intresserat sig för det här. Alltså jag vet ju, på ett personligt plan så var det ju att jag var irriterad på ironiska killar, på så här, som jag bara kände. Alltså det som nu har blivit känt som kanske män, det var liksom min ingång till det här med ironi. Att jag tyckte att min generation av så här, killar födda sent 70-tal var många gånger väldigt ironiska. Och det provocerade mig. Så det var så det började. Sen tror jag att jag insåg att jag kanske var ganska ironisk själv, och att det blev någon slags kris också. Nu, utan att bli för privat här, så, eller personlig, så tänker jag att intresset just var någon slags känsla av att här finns det någonting i en tidigare historisk epok som vi också kan relatera till utifrån vår samtid och vår kultur. Men de har tänkt mer på det här, och de tänker på det de kommer ur ett annat sätt att tänka och se på tillvaron, som gjorde att jag upplevde att man skulle kunna lära sig något av det här. Och sen så tror jag kanske att jag vill säga att jag ändå tänker att om det nu är en lite sån här utslätad, postironisk tillvaro, så kanske vi mer än någonsin behöver humorn.
att jag vill nog ändå göra en distinktion där mellan humor och ironi. Och jag tror att det är Kierkegaard som säger humorn är egentligen, humorns nihilism är egentligen skarpare än ironins. För den ser, den tvingar oss också att se det syndfulla i oss själva. Mm. Och då måste vi ändra oss. Och det tänker jag att, att den här då lite så här slentrian, ironiska, inget ironiskt, allt är ironiskt, kanske mår bra om eller behöver. För den typen av ironi som du beskriver nu, det är ju också ett skydd för att alltså, man kan ju genom att bara vara ironisk undvika att bli drabbad, va? Mm. Man går inte att få tag på helt enkelt därför att man är så ironisk. Mm. Och det tror jag på ett sätt har blivit mer närvarande med internet och med någon form av så här. Men nu lämnar jag ämnet lite kanske, så vi kan ju gå tillbaka till skapandet. Har jag på min lista en fråga. Ja. Det här med att skapandet i viss mån handlar om att släppa taget och se hur det förvandlar en. Du tar ju upp skapandet och det här begreppet poesis, säger man. Poesis, ja. Det vill jag fråga om. Jag tycker också jag försökte följa det när jag läste Atterbom då, och du återkommer till det på flera ställen. Bland annat om skapandet och språkets gudomliga natur. Men du tar också upp det här med Dionysos koppling till ironin. Lite olika spår här, men du får välja. Nej, men skapandet är ju det som romantiken lägger ju en grund till en syn på människan som ju vi har i vår tid också, nämligen att hon inte bara är efterbildad utan faktiskt kan skapa någonting nytt. Man pratar ibland om en romantiska expressivismen. Charles Taylor, kanadensiska filosofen, har ju gjort ett stort nummer av detta. Hur det är också, alltså i vår tids autenticitetsideal så spelar det här en stor roll. Novalis, en av de romantiska poeterna, han skriver ju det att livet kan inte vara en bok som blir oss given, utan det måste vara en som vi själva skriver. Och det blir ju en slags omvändning i synen på subjektet under romantiken, att vi är skapande varelser. Mm. Men det som är intressant med romantikerna är ju att de sätter ju inte detta i motsats till, alltså de är inte en polemik mot tanken på att Gud är den som skapar, utan snarare så är det i det egna skapandet så efterliknar man den ursprungliga skapelseakten. Och Hamann då, han har ju en tanke på att han är ju en av dem som är tydligast kristen. Alla de här var ju inte kristna, även om de fanns inom en kristen kultursfär. Men han är ju den som är tydligast kristen och teologisk. Och för honom blir ju poesis ett ideal, alltså en skapande kraft som inte bara efterliknar något som redan finns där, va? Utan i själva den här kreativa processen så uttrycks det gudomliga. Mm. Och även en sån som Schlegel då, som ju i alla fall vid den här tiden, när han, som vi pratade om, den tidigare Schlegel, ju inte alls, han var ju en slags sokratisk platoniker snarare än kristen. Han har ju också det här temat hur liksom man måste skapa själv, för att det är så man realiserar sitt eget väsen. Och det där tycker jag ju, det är ju en jätteintressant idé, både vad det säger om mänskligheten, va? Men också kopplingen till
i Schlegels fall det absoluta eller Hamans fall det är gudomliga. Va? Det är liksom man strävar och efter, man når aldrig fram för att det kan aldrig bli färdigt, men man strävar efter det oändliga genom sin egen skapande kraft. Mm. Och det här varierar ju dem på olika sätt. Va? Alltså, Solger kan ju bli då väldigt liksom, för honom betyder ju skapandet samtidigt ens en destruktionsakt. Va? Och för Jean-Paul, han pratar ju om liksom hur himlafärden måste föregås av en helvetesfärd och sådär. Va? Men alla de här varierar ju det här temat. Och det anknyter ju också till det du pratade om i början, bildning. Mm. Alltså vår tids bildnings... Som vi, när vi pratar om bildning så kommer det ju närmast från romantikerna, alltså Berlinuniversitetet som grundades 1830 och tanken på att man inte bara utbildas utan att man bildas som människa. Alltså man är inte man färdig. Skapas. Man skapas och man skapar sig själv. Mm. Och det där det är ju en jättegammal tanke, alltså det är ju en teologisk tanke från början. Mm. Så alla de här temana om skapelse och förintande och sådär, jag kan fortsätta länge men jag ska stanna här. Nej, men du säger någonting, det där är bra, för det är också ett svar på min lite, jag kände att jag inte svarade så bra förut på det här, varför intresserar man sig för de här tänkarna den här perioden nu? Och det här är ju en annan idé om subjektet än konsumenten som slukar. Och det tänkte jag också fråga dig om, för det här hade jag svårt med, att det finns också en närhet mellan ironin då Schlegel pratar om det här då. Du sa det nyss också att det är en oändlig strävan och man blir aldrig klar och den här rörelsen, den är ju väldigt på ett sätt ganska lik ett konsumistiskt subjekt som liksom projicerar sig själv och jag shoppar det här och så blir jag någon slags liksom ångvält som bara rullar fram och slukar och min inre tomhet blir aldrig tillfredsställd. Men det är inte, alltså skapande subjektet är ett annat subjekt. Ja. Och den liksom ironin är på något sätt kanske länken mellan de här två, ett mer passivt och ett mer skapande. Ja. Alltså för den konsumerande människan så är ju omvärlden stum. Mm. Den blir ju bara ett objekt för konsumtion. Mm. Men för det ironiska subjektet, i alla fall det ironiska subjekt som liksom inte förtär sig självt, för det blir ju likt det konsumistiska subjektet. Mm. Men för det ironiska subjektet finns det ju en resonans med omvärlden. Alltså det ironiska subjektet är ju inte bara något som skapar sig självt, utan det skapas ju också, det skapar sig själv i en slags resonansrelation till en levande omgivning. Till en levande, till en värld som i någon mening är levande. Mm. Det finns en tysk sociolog som är i ropet just nu, Hartmut Rosa, som också har översatts till svenska. Men hans stora tyska böcker har inte gjort det. Men han laborerar ju just med alienation som världens stumhet och försoning som världens resonans. Och i det så diskuterar han just humor i relation till just de vi pratar om. Därför att det, att ha humor är att förvänta sig att få ett gensvar någon annanstans ifrån. Att säga att någonting sägs till en som man inte skulle kunna säga själv. Mm. Så att det blir inte en evig monolog och inte en evig konsumtion. Nej. Mm. Ja, det är bra. Jag tycker liksom att saker faller på plats här nu. Eller? Vad bra. Ja. Det är lite inne på det här, men kanske jag kan säga en fråga till om det. Eller? Mm. Ja, jag ska försöka här och
jag har för många frågor på min lista. men jag kanske, då kanske jag gör så att jag hoppar lite och så tar jag det här tyska begreppet Witz. Ni ska prata om det nästa gång, jag vet det, så jag ska inte föregripa det. Men du skriver ju lite om det här också. Och att det då är kvickhet, eller franskans esprit, engelskans wit. Och så gör du en lite sån här begreppshistorisk. Att engelskans wit är ju från början besläktat med kunskap. Och vi vet från Shakespeare har det här, better a witty fool than a foolish wit. Alltså den där liksom. Men sen finns ju också den här betydelsen, vad är vitsen med någonting? Mm. Och jag tänkte på det med apropå lekens då danande funktion i våra liv. Att vitsen med att kunna leka. Du gör ju den här då definitionen av vitsen, att det handlar om när man så där intuitivt eller plötsligt ser likhet. Vits är enligt, alltså vits i den här gamla betydelsen, inte vits i vår betydelse. Nej. Men vits i den gamla betydelsen är förmågan att hitta likheter i det till synes olika. Mm. Jean Paul var en skrev pedagogiska skrifter också. Han var lärare ibland, och hans elever fick lära sig att försöka hitta oväntade associationer. Mm. För det var vad han menade med kvickhet, eller esprit, eller geist på tyska, eller vits. Mm. Och det är ju så att medan skarpsinne är förmågan att hitta det olika i det till synes lika, så är kvickheten att alltså skarpsinnet är analytiskt, det delar sönder, medan kvickheten är syntetisk, den hittar likheter i det till synes olika. Mm. Och ur det kommer vårt moderna vitsbegrepp, så att när vi pratar om vitsar så, men som du säger, vad är vitsen med det? Då är det ju poängen, då är du tillbaka i det gamla. Vi har ändå kvar det lite. Ja, visst. Jag tänkte också på att jag förknippar vits med snilleblixt. Ja. Och när man liksom sådär plötsligt och att det har med elektricitet att göra. Ja. Lite grann. Alltså den här urladdningen, det är liksom, men det är någonting. Och den här Jean Paul har ju den här bilden av prästen som viger par. Det kan verka motstrid, men det är någonting liksom. Och så säger vi, om vi tittar på sport, så säger vi så här, vilken geist, vilken kämpaglöd. Det är något levande där. Mm. Det är någonting som det finns vitsen, det finns någonting mer, alltså det, i betydelsen att något som överskrider allting det som är, va? Det är liksom något extra. Man får inte bara allt det man ska, utan man får någonting till. Va? Någonting extra som går utöver det där. Va? Så att för mig är vits, alltså kvickheten är att ha ett kvickt samtal, är att det liksom föds något nytt i det här samtalet som inte fanns där. Det är inte bara att man förklarar hur någonting är, utan man kommer på någonting också. Mm. Det är bra. Så det har ju med det här poesis att göra, föreställer jag mig. För i den här tiden så var ju de här begreppen i smältdegen, så att säga. Så de var väldigt viktiga på många olika håll. Men för mig, det finns en för oss nördar, så finns det en fantastisk bokverk som heter Historisches Wörterbuch, där filosofi i 10 band. Alltså historisk ordbok för filosofin. Där finns ett uppslagsordet vits, och när jag läste det här uppslagsordet då kände jag esprit, och föll saker och ting på sin plats. För när jag plötsligt insåg den här alltså släktskapen mellan vitsen som är rolig och den här kvickheten. Va? Mm. Det
Nu har vi inte riktigt hunnit med det stilistiska. Jag vet inte, hinner jag säga något om det? Ja. Kika på Göran. Du gör ju någon slags stilistisk analys. Alltså påfallande ofta kommer du in på en stilanalys av de här filosoferna och säger att det är Kants torrhet, det är Hamans sokratiska sarkasm och giftighet. Så att lite grann tänker jag att trots att det är då humorns och ironins teori så blir det också praktik i hur de, ja, att det är liksom också, det går inte att komma från det estetiska när man ska prata om humor och ironi och det stilistiska. Och då funderar jag som litteraturvetare att det är ändå, du har ändå valt det här filosofiska, att många diktare nämns i förbigående, lyfter in Shakespeare och sådär, men det fokus är ändå filosofer. Så funderar du något på att så här, ta in författare, så jag tänker att ganska många av de här författarna från romantiken är ju ironiker och humorister. Och tematiserar också, en sak som jag skulle fråga dig som teolog då, kanske avslutningsvis, jag har också det här Schlegel-citatet om kärlek som jag skulle vilja klämma in på något sätt. Att, det här kända om att ironin, den sanna ironin är kärlekens ironi. Men vi kan fråga om, först vill jag fråga då om ironin som det djävulska eller revolutionära. För det finns ju, jag tänker på Goethes Faust, finns den här, han säger den Teil von jener Kraft, die stets das Böse will und stets das Gute schafft. Alltså den här onda kraften som gör gott. Och vi var inne på Almqvist, han har en annan bild, förutom det läkande giftet så pratar han om ironin som en fallen konstängel, alltså den fallna ängeln som litteraturen fungerar inte om den står som en präst i predikstolen och talar om för människan hur den borde bete sig. Men däremot, om människan får en syndfull kamrat i rännstenen som tar dig i handen, du får en vän i ditt elände och din liksom, då kan ironin få dig att förändras. Men, ja, men, du svarar nästan på din egen fråga här, va? Men jag tror att det är så många av de här tänker, va? Inte minst Jean Paul som ju då pratar om humor som det omvänt sublima, va? Alltså där konstnärerna strävar efter det sublima, det absoluta, men han vänder på det och säger att det absoluta kan man bara hitta i det lilla, va? I det ofullkomliga, och kan man inte ta vägen om det ofullkomliga så kommer man ändå inte att nå det fullkomliga, så att säga. Och därför så är ju ironin en, jag tror det är han som pratar om det som en nivellerande kraft. Det betyder någonting som gör, att vi blir jämlika på inte på prestationens nivå utan på vårt misslyckandes solidaritet mellan de misslyckade, så att säga. Och det blir humorns eller ironins uppgift. Har Marx skrivit något om humor? Det vet inte jag. Har du sett? Han menar att jag har inte sett så mycket, men han har ju skrivit det här berömda att historien upprepar sig första gången som tragedi, andra gången som fars. Och det är ju faktiskt, när man funderar på det ett tag så inser man att det blir ganska kul. Ja, beror lite på vad det är som upprepar sig. Han kan ha skrivit, jag har inte läst, han har skrivit så mycket. Det får bli ett uppföljningsband, Marx och humor. Måste jag sluta, eller? Okej, då slutar jag så här. Schlegel, citat av Schlegel, sann ironi är kärlekens ironi. Den uppstår ur känslan av ändlighet och ens egen begränsning och den uppenbara motsägelsen av denna känsla med den oändlighet som finns inneboende i all sann kärlek. Det kan man fundera på hur det förhåller sig till den här idén om humorn som terapi.
Ja, det blev lite. Tack Katarina. Ja, tack själv. Det var roligt att prata. Detsamma. Mm. Stort tack till er båda. Och här måste vi tyvärr avsluta. Med, jag ska bara säga någonting om också att det kommer ju ett tillfälle till här. Då vi kan, då det kommer, samtalet om vitsen kommer att fortsätta. Ulf Kolonen Nilsson kommer den om en vecka, den på måndagen den 31. Måndagen den, det är ju helt fel, det är ju idag. Det är den 7 juni som han kommer för att prata om vitsen och psykoanalysen. Men också utifrån då det tredje bandet här så, som också då fokuserar filosofiska och existentiella aspekter på humorns roll i våra liv. Välkomna tillbaka då och tack igen Katarina och Ola. Tack. Tack.